Sen måste jag passa på att bolla in två andra frågor. Den ena är de här villavagnarna som står bakom för gamla Fredrik. Så jag har tryckt att det är rätt mycket skadegörelse. Och då undrar jag, hur jobbar man med tryggheten kring de boendena? Tryggheten med Fredrik, det är ju så att vi har haft kontakt med frivillig organisation. Jag tror det är Röda Korset. Som då har tagit på sig att vara lite kontakt där. Så de går runt i det här området. Vi har haft några incidenter där det har varit lite störande på kvällarna. Så att, vi håller på att titta på det, hur vi ska göra. Dels vet ju polisen om det här. Och vi håller på att titta också om vi kan göra någonting med vår bevakning. Vad gäller tryggheten kring villavagnarna bakom Fredrik, så undrar jag då, hur jobbar man för att ta med sig de erfarenheterna kring tryggheten till de eventuellt kommande boendena, så att man inte placerar på ställen som faktiskt i det här fallet ligger bakom en gammal skola. Totalt känns lite avkroksaktigt och inte alls fiffigt för barnfamiljer. När det gäller de nya modulerna som kommer, då är det väl, får man väl titta på hur man ska kunna lära sig av det. Och då tänker jag att använda en del av de här frivilligkrafterna som fanns då när vi hade den stora flyktingströmmen hösten 2015. Att försöka få väcka upp intresset igen hos våra kommuninvånare och kunna vara liksom delaktiga i respektive område på något sätt. Det håller man på att jobba på.